Hej allihopa, välkomna till ännu en video från Gör dig själv instruktioner. Idag ska vi göra den här lilla julgransprydnaden skulle man kunna säga. I form av en julgran. Så här ser den ut. Och jag ska visa hur jag har virkat den. All right, ni behöver 3 olika färger på garn som lämpar sig för en julgran. Och jag har min 3,5 mm virknål till min hjälp. Så vi har grönt, brunt och vitt garn och vi ska börja med själva granen. Om ni har hängt med här på sista tiden, nu när vi har gjort mycket såna här julprydnader, så är det mycket former, alltså det är mycket klotformer och konformer som vi har gjort. Så vi kommer att göra på samma sätt den här gången. Så vi börjar med 6 luftmaskor som vi sen sluter med en smygmaska till en ring. Och det är i princip alltid så vi börjar när det är någonting som man gör runt så att säga. Som ska bli antingen en kon eller en boll. All right. Rad 2 så vill vi ha en dubbelmaska skulle man kunna säga. Eller 2 maskor i varannan maska. Så varannan maska får alltså 2 och varannan får bara 1. Så det är alltså en utökning i varannan maska. Raden efter det så har vi dubbelmaska i var tredje maska. De andra är vanliga. Nästa rad vill vi ha en vanlig rad. Och när jag säger vanlig så betyder det alltså inga dubbla maskor, utan alltså en maska i varje vanlig maska. I nästa efter det så vill vi ha ett tillägg i var fjärde maska. Och det kommer leda till att vi nu är uppe i 15 maskor. Nu vill vi ha 18 maskor och det uppnår vi genom tillägg i var femte maska, alltså dubbelmaska i var femte maska. Efter det vill vi ha en vanlig rad. Och efter det vill vi komma till 24 maskor. Och då har vi alltså ett tillägg i var fjärde maska. Nu vill vi ha dubbel eller tillägg i var femte maska igen. Vi kommer att sluta med 30 maskor på grund av det. Och efter det vill vi ha 2 vanliga rader, alltså 2 rader utan tillägg. Så 2 rader med 30 maskor alltså. Sen vill vi utöka igen. Och det gör vi med nu i var femte maska. Nu har vi 36 maskor. Efter det så har vi 2 vanliga rader igen. Så vi bygger alltså på längden men inte på vidden skulle man kunna säga när vi gör vanliga rader.
Och vi är nu uppe i 36 maskor. Nu ska vi börja att minska vidden. Och det börjar vi med att minska i var femte. Och om ni inte vet hur man minskar, så när vi utökar eller gör tillägg, då gör vi alltså två maskor i en, så att säga. Men när vi minskar så gör vi en, vad jag kallar för en 2-i-1 maska. Så det är alltså en vanlig fast maska, men vi drar inte igenom garnet, utan vi gör nästa maska på en gång och sen drar vi bara igenom på en gång. Så på det viset gör vi alltså 2-i-1. Två maskor i en. Sen vill vi minska ganska hastigt här. Så vi gör inga vanliga rader, utan nästa rad så gör vi var fjärde. Efter det är var tredje. Efter det är varannan och så vidare. Men vi ska givetvis inte sluta den helt, för vi måste ju fylla den först såklart. Så vi väntar här innan vi fortsätter. Och nu ska jag dekorera den här granen lite, för vi har ju nu den här konformen, men den är inte så här jättelik en gran. Så jag ska göra lite ränder, eller kanter skulle man kunna säga, på som kommer att gå runt granen här. Som blir själva formen på granen. Ni kommer se vad jag menar när jag börjar med det. Okej, så jag kommer välja den här raden där granen nu är som bredast. Och jag klipper av garnet, men lämna ordentligt, för vi ska ju göra klart den här sen när vi har fyllt den. Men vi vill börja med nytt garn här. Så vi ska göra som en rad här, eller en kant skulle man kunna säga. Och jag har valt raden där granen nu är som bredast, som sagt. Okej, så här ungefär. Och vi ska göra flera kan jag ju säga på en gång. Så att ja, det är valfritt. Men se ungefär vad ni har så att det blir harmoniskt liksom. Så jag börjar här där den är som bredast innan den börjar gå in igen. Så jag bara sticker helt enkelt ner min lilla virknål här. Och sen hämtar jag upp nytt garn. För nu har jag klippt av och påbörjar på en ny tåt här. Och sen ska vi bara göra en vanlig rad med vanliga fasta maskor hela vägen runt omkring den här lilla granen. Nu har jag gjort fasta maskor runt omkring och nu ser det ut så här. All right, nästa rad som vi ska göra här kommer vi att börja med en stolpe. Så vi har alltså garnet över innan vi går ner och gör en stolpe där. Sen har vi två dubbelstolpar efter varandra. Sen en stolpe igen. Och sen en fast maska. Varför gör vi nu så här? Jo, det är för att vi vill ha de här, man skulle kunna kalla det lite, det blir som en spetsformation. Och det är det som kommer att få den här julgranen att se ut som en julgran. Det blir nästan som en volang skulle man kunna säga. Så vi går runt den här kanten och så blir det de här små spetsarna. Så varje spets blir liksom fast maska, stolpe, två dubbelstolpar. Det blir liksom den högsta toppen skulle man säga på varje liten spets. Stolpe igen och fast maska. Och så gör vi hela vägen runt den här randen som vi har. Nu när jag är klar så ser det ut så här. Vi avslutar där och klipper av. Här ser ni att vi har fått det som en liten volang här. Och nu ska vi alltså göra samma sak fast lite högre upp här. Och ni bestämmer själva hur många rader ni vill ha och var ni vill placera dem. Men se till att det bara blir harmoniskt så att det liksom inte blir konstigt eller någonting.
Jag kan tänka mig 2 eller 3 rader till här. Så ni väljer ut en rad till lite högre upp och då gör ni exakt samma sak där. Så nu som ni ser här har jag alltså gjort 3 sådana här volangrader och jag har även gjort en vit kant. Så jag har tagit det vita garnet och bara följt mönstret så att säga med fasta maskor, inga konstigheter. Så det skulle kunna se ut som snö skulle man kunna säga här på grankvistarna. All right, nu ska vi fylla den här granen här. Så vi har ju det här hålet här eftersom vi inte har gjort klart. Så nu tar vi våran stoppning och fyller den ordentligt här. Det är upp till er hur hårt ni stoppar den här. Men tänk på att det när man har haft den ett tag. Så om den är väldigt löst stoppad så kan den bli väldigt sladdrig och typ tappa formen. Så gärna lite hårdare stoppning. Nu ska vi sluta det här hålet. Och när vi har så lite kvar, nu vill vi liksom inte bygga mer på liksom... Vi vill bara sluta igen det här. Så vi vill bara minska vidden. Så vi gör... Vi minskar i varannan. Och i nästa rad så minskar vi varje. Och sen så har vi så lite kvar att det bara är ett litet hål. Och då kan vi dra ihop. Och då sluts det helt. Sen har vi även här en liten julgransfot som jag redan har förberett. Den ser ut så här. Och det här är då frivilligt. Jag har även gjort en... till likadan julgran men utan fot så att jag kan demonstrera hur det ser ut utan och med. Så det är helt frivilligt. Och nu har jag även gjort en liten ögla här i toppen på min gran så att den är redo att hängas upp i julgranen. Och här har ni min andra julgran som är lite mindre och har ingen fot. Så att det är bara så att ni ska se här hur man kan variera lite grann. Så ja, det var allting för den här gången. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Ge mig gärna en tummen upp och glöm inte att prenumerera på vår kanal. Vi lägger upp nya videos flera gånger per vecka. Tack för den här gången och vi ses nästa gång.